Hej Peter! Hej! Nu har vi ju fått in massa frågor om House of Nightmares från våra följare. Du säger det? Ja. Får höra då. Det är många som undrar hur man egentligen ska gå genom det här huset. Går man eller åker man? Hur funkar det? Man går genom huset i... Man släpps in i mindre grupper. Och sen så kan man gå lite som man vill i huset. Efter man har släppts in. Malin undrar hur stort huset är. Huset är ungefär 500 kvadratmeter, men det är ingen som vet exakt. Och hur lång tid kommer det ta att gå igenom? Det beror helt på. Man vet ju inte säkert om man ens kommer igenom. Kanske försvinner på vägen. Oj då. Kasper, han undrar, vad är egentligen skillnaden från det för detta spökhuset? Ytterskalet på huset var det som var kvar när vi började bygga. House of Nightmares. Så att det är ju väldigt stora skillnader. Inuti så är det mesta förändrat. Och den som vågar gå in får se. Men du kan väl kanske berätta någonting om tekniken här inne i huset? Tekniken består av det senaste inom ljud, ljus, bild. Men också av riktiga miljöer. Det består av animatronics, det vill säga rörliga figurer som är gjord av den allra högsta kvalitet. Ulle undrar då, kommer det finnas någon levande skrämsel också? Levande och levande. Återigen, vågar man får man säga. Albin undrar, jag vet inte vad han menar, men kommer det bara se ut som ett läskigt sjukhus där inne? Sjukhus och sjukhus, ja, det är ju återigen. Det får man ju se när man går in. Och de som inte vågar, de kommer ju aldrig att veta. Då är det ingen idé att jag frågar Julias fråga här kanske, men hon undrar om det kommer vara samma tema eller olika tema för varje rum. Och vad tror du kommer vara den läskigaste delen i huset? Det är frågor som jag inte svarar på. Ja, men Jonathan då? Han vill veta mer om Dr. Morpheus. Hur kom ni på historien om Dr. Morpheus? Kom på och historia, det här är ju på riktigt. Jag förstår inte vad han menar riktigt. Nej. Inte heller, men Jonathan, vi kan säga att historien om Dr. Morpheus finns ju att läsa på vår webbsida. Det stämmer. Om man har missat den. Kommer även att de mest härdade, kommer även de att skrämmas? Ja, det får vi se, men det tror jag nog. Jag tror att det blir svårt att gå igenom och inte bli skrämd. För det blir läskigare än det förra. Det blir väldigt läskigt. Vi har till och med höjt åldersgränsen, eller hur Peter? Ja, det är 13 år nu. Och det gäller för alla, oavsett sällskap. Och det är några som har tagit den här balkongen som någon form av andrum. Kommer balkongen att finnas kvar där man kan gå ut och ta en paus? Ja, om man kommer dit någon gång så kommer man ju kunna gå ut på balkongen, ja. Vadå? Stämmer. Ja. Lovisa, hon undrar om kommer man själv hamna i den där mardrömsmaskinen? Det får hon väl se. Om man väl hamnar där så vet man ju aldrig vad som kan hända. Ja, välkommen Lovisa då, säger vi. Absolut, välkommen Lovisa. Ja. Ja, nej. Det var väl allt vi kunde få ut från dig idag. Du är ju så hemlighetsfull. Ja, det är en del av mitt jobb.